Hej! Välkomna till mitt kök! Idag ska vi laga mat! Den här videon gör jag i samarbete med Risenta. Ni som såg min video förra veckan vet att jag fick hem en stor gul låda full med mat från Risenta. Och idag är sista dagen på min en gul vecka. Eller på min gula vecka, om man ska vara grammatiskt korrekt. Och en gul vecka har inneburit att jag har utmanat mig själv att bara käka vegetariskt med hjälp av Risentas produkter, eftersom de är gula. Och eftersom det här är min sista gula veckadag, det har blivit dags för min sista middag, så tänkte jag att laga mat med mig. Eller titta på när jag lagar mat, det kan också vara trevligt. Lite väggmatsinspo, alltså vegetarisk mat, inte fasadmatsinspo. Ni fattar vad jag menar. Idag ska vi laga kikärtsbollar. Det ser jättegott ut. Jag har varit och handlat. Och vill ni också laga kikärtsbollar, då behöver ni det här: persilja, morötter, granatäpple, matyoghurt, tahini, blomkål, olivolja, örtsalt, spiskummin, salt och peppar, lite varmt vatten och såklart kikärtsbollssmet tjofräs. Jag har mitt recept här i en liten folder jag fick med. Kolla, ser ju svingott ut. Men alla Risentas recept finns såklart också på deras hemsida. Jag länkar det i beskrivningen. Då ska vi sätta igång då. Börjar vi med blomkålen. Den ska vi skära i bitar. Ta-ta! Tycker ni om blomkål där hemma? Jag tycker det är svingott. Just det, jag kom på att ni behöver koriander också, men jag glömde köpa det, så att det kan man skita i om man vill. Sista lilla. Underbart. Då lägger jag ut de här på en plåt, häller lite olja över, saltar, pepprar. Ni ska få se hur det här ser ut alldeles strax. Kan vi blanda runt lite i det också? Det blir jättegott. Det känns som att det är så här Matsina gör, så då kommer jag också göra det. Fan, jag gillar verkligen att laga mat med färska råvaror. Jävlar vad jag lät kockig där. Alltså inte kukig, utan jag jobbar i ett kökig. Men det är så nice, jag hade en period där jag väldigt ofta köpte fryst broccoli. Och det är inte alls lika gott som det är att köpa färsk broccoli. Jag vet liksom inte om det här är common knowledge, men det här slog mig för typ 2 veckor sedan. Och då tänker man så här att är man mattina, lagar man alltid med färsk broccoli då? Jag tänker att även mattina måste tina mat ibland. Nu ska ni få se. Haja! Oj, det var lite svårt att visa. Vänder jag den här så kommer den trilla ur. Då ska de in i ugnen i en halvtimme. See you later. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi laga kikärtsbollar. Och till det behöver vi basically vatten och bollar. Alltså det som snart ska bli bollar. Och en liten bunke. Ta-ta! Åh, det luktar jättegott. Då häller vi i lite vänd. Åh, gud vad god. Det är dejligt. Kör vi runt med en liten sked här i. Nu står det att vi ska tillsätta färsk koriander, det glömde jag köpa. Och citronzest. Jag antar att det betyder citronskal kanske. Då ska vi rulla det här till små bollar som vi sen ska fritära. Vi ska fritära morden. Kolla vad lätt det var att rulla de här. Nej men kolla, kolla! Alla ni som någonsin försökt göra egen falafel vet the struggle. Jag tycker för övrigt att min gula vecka har gått väldigt bra. Det har varit väldigt mycket enklare än vad jag faktiskt trodde. Jag är en sån person som så här, jag tycker om tanken på att laga egen, nyttig, miljövänlig, vegetarisk mat. Men jag är så otroligt dålig på att komma på idéer till vad jag ska laga. Och alltså för några dagar sedan så lagade jag ett av Risentas recept på risotto. Fast istället för ris så har de en linsblandning som jag käkade med portabello, svamp och rödlök. Och alltså det var så gott. Alltså ni förstår inte hur gott det här var. Och nu kanske ni tänker, ja men det är klart de säger så när det är en sponsrad video. Men jag hoppas att ni vet om att jag tycker ändå att vi har någon form av respekt för varandra här. Jag skulle aldrig rekommendera någonting till er som jag faktiskt inte tyckte om själv, genuint på riktigt. Jag kan verkligen med gott samvete och ett jävla leende på läpparna rekommendera den här gula veckan jag har testat, för att det har varit så gott och så enkelt. För att inte tala om miljövänligt, nyttigt, liksom allting som är bra med mat. Alltså heja lättlagad vegetarisk mat. Sista bollen. Kolla! I just wanna be part of your symphony. Gud vad den är ljus den låten. 11 ganska stora bollar blev det. Nu ska vi fritära dem. Nej, vet ni vad? Vi kan fritära kikärtsbollen minne efter att vi har gjort såsen. Sås. Gott. Yoghurt. Dejligt med yoghurt. Tahini. Oj, nej men gud. Det här är alla använt innan. 1, 2, 3. Kanske vore bäst med en gaffel och blanda runt det här kanske. Maybe I fucked up. Så, spiskummin, 1 tesked sånt, 1 tesked örtsalt, peppar och hur mycket olivolja? 1 matsked. Hur gott ser det här ut? Eller ja, det är ju inte färdigt än. Snart ser det gott ut. En liten provsmak. Jävlar vad gott. Men oh my god. Fy fan vad gott det här var.
Nu tänkte jag göra morotsalladen, så att jag börjar med att skala mina morötter. Och det har jag redan gjort, för att jag är typ mat-Tina idag. Så att nu vill jag tydligen ha dem i långa så här remsor. Så här. Ta-ta! Här ser fan proffsigt ut alltså. Jag vill lite persilja. Så gör vi granatäpple. Det här är spännande. Jag har aldrig bankat ur kärnorna ur ett litet granatäpple. Det var fint. Hur gör man det här nu då? Okej, det här gick ju sådär. Oj nej. Går granatäpplesaft bort? Titta på ett litet förkläde. Ta-ta! Varför har mat-Tina tagit över min själ? Alltså jag gillar ju mat-Tina, så det är ju ingen fel på det liksom. Look mom, I made it! Då saknar vi bara lite olivolja och en halv citron. Gud vad gott. Salt och peppar på det, så är vi klara. Det är så jävla färgglatt. Då var den klar. Den ställer vi här. Så det jag har kvar nu är egentligen bara att steka mina kikärtsbollar och se till så att blomkålen blir färdig. Sen ska vi äta. Yes, mamma! Det här var ju jättegott. Nu har vi lagat mat. Det här tog ungefär en timme för mig att laga. Och är man fler, då blir det roligare och då kommer det gå snabbare också. Nu tänkte jag sätta mig ner och äta, så jag tänkte bara säga tack för att ni tittade på den här videon. Och tack Risenta för ett fint samarbete. Och det var allting jag hade för denna veckan. Ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa måndag. Hej då!